bäst och bygga upp ett lag. Jag ska söka och fånga flest och träna dem var dag. Jag ska resa från stad till stad efter Pokémon. Då får jag se fast grad för grad var kraften kommer från. I palettstaden, Pikachu. Ash stred tappert i sin första Pokémon-liga-tävling. Och trots att han förlorade en avgörande match vann vår unge hjälte en vän för livet. Nu är han mer beslutsam än någonsin att